allt med. Ja, jag är ärlig. Varför ska jag ljuga här framför 75 pers? Varför ska jag säga vad betyder GB? Ghettobrud. Varför ska jag sitta här framför Alban? Nej, jag är rumän. Varför ska jag sitta här framför och leka någonting att jag kan laga mat? Nej, jag kan inte och jag hatar det. Och jag vill inte ens lära mig, men jag ska försöka lära. Jag ska ge dig en ärlig chans på grund av min kille. Jag ska försöka lära mig. Men om jag hade varit singel nu, jag hade fortsatt inte lära mig. Fattar ni? Jag hatar laga mat. Helt rätt. Nej, det finns ingenting som jag hatar mer än laga mat, bror. Ge mig ett hus med 3 våningar. Jag städar den så att sen du kan slicka marken, okej? Ge mig vad du vill. Låt mig gå och jobba ett helt pass på Volvo istället. Jag svär. Jag kan inte heller laga mat. Jag tycker det är det värsta som finns. Det är så tråkigt. Men alltså det är det. Vissa älskar det, de tycker fan inte det är tråkigt, men bara för att jag tycker inte om det. Marken, vad? Slicka marken. Ja, det är så när jag städar, man kan slicka marken. Men, vad heter det? Vad skulle jag säga? Fan, kolla nu, jag blir distraherad. Där kan jag köra munkar på, jag tar en stissepaksmunkare. Lovar, det blir enklare att laga mat om man lagar till någon man älskar. Det blir roligare då. Ja, men just därför ska jag försöka lära mig för min killes skull. RGB, ett Göteborgs ord. Hör bara folk därifrån använda det ordet. Jag vet faktiskt inte. Nej, det är alltså ett ord i hela Sverige. Typ när jag har varit inne på Majsas live och sånt. RMs live, RC. Folk där också skriver GB, GB. Så jag tror det är, alltså Stockholm, jag tror det är hela Sverige om jag ska vara ärlig. Okej, du är hemma imorgon. Jag är redan hemma, så jag är hemma i Göteborg. Jag var nyss hemma, jag duschade. Jaha, du menar från min kille kanske? Ja. Ja, jag ska hem imorgon tror jag. För att om jag behöver gå hem, jag kommer gå hem. Om jag inte behöver gå hem, jag kommer inte gå hem. Så jag vet det. GB betyder gangsterbrud. Ja, same shit. Ja, exakt. Ja, jag vet inte. Så kanske jag stannar hos han. För grejen är, vi har inte setts nu på typ 5 dagar. Jag saknar han tyvärr mycket. Jag vill inte lämna han i fred. Så jag kanske inte går hem imorgon. Jag vet inte faktiskt. Vi får se vad imorgon har att erbjuda. När ska någon vagn komma? Jag är trött på det här. Jag måste skaffa en privat chaufför. Vet hur det känns. Ja, att sakna. Jag har inte kollat ens. Iko, kan du snälla kolla åt mig? Är du från GBG? Vill tillbaka. Bor ni inte i samma stad? Nej, vad jobbigt. Oh my god, ja jag är. Okej, gå in på Västtrafik, kolla från januari till Kortedala torg. Kolla vagn från Januarigatan till Kortedala torg. Vi bor över 30... nej jag hör den. Skit i det, jag hör den. Varför ser jag ut så? Jag svär, jag är rolig alltså. Jag får mig själv att skratta, vem är jag? Nej, det kommer en polis mot mig. Vi bor över 30 minuter från varandra med bil. Nej! De åker inte brusch. De åker visst brusch. Kommer hem och sova? Vad jobbigt att ni bor 30 minuter från varandra med bil. Fan vad jobbigt. Alltså jag bor typ 8 minuter från... Okej, jag ska inte överdriva. Vi avrundar tiden. Jag bor 10 minuter från han med spårvagnen. Med bilen det tar typ 5 minuter. Tack Gud.
jättenära ju. Ja, vi bor tvärnära. Han och min pappa, alltså de bor bara några kvarterer bort. Min pappa bor tvärnära honom. Förra gången när jag var hos min kille, jag skulle gå till min pappa. Och alltid när jag har gjort det så har jag gått och tagit vagnen en hållplats. För jag vet inte ens varför, sån hjärndöd människa. Sen, vi kollade så här Google Maps, det står typ 4 minuter så här promenad. Jag tänkte bara, va? Jag trodde det skulle vara så här omväg, fast det var inte, det var omväg när jag tog vagnen. För att det var inte omväg när jag går. Så tvärfett. Men vi ses typ 1-2 gånger i veckan. Ja, men det är ändå bra. Vet du varför? Var glad för det och varför det är bra. För att då ni hinner sakna varandra. Så då det blir, kolla, för du vet själv när man är mycket med en person. När man är för mycket med en person, det kan vara vem som helst. Din kille, din mamma, din pappa, dina vänner. Man börjar störa sig på människan till slut. Man börjar störa sig på små grejer som det gör. Fattar du? Så hellre att man träffas mer sällan. För då man hinner sakna varandra och få den här... Oh my god, imorgon ska jag träffa min brud eller så här... Fattar du? Jag måste sluta säga fattar du och fattar ni. Min pappa har gått, alltså han har gått in i hela min existens. Jag måste upp tidigt imorgon, pallar inte. Fan, när? Vilken tid? Ska du jobba? Nej. Oh my god, vilka tjockisar. Alltså jag är rädd för tjockisar. Jag svär, jag är rädd från dem. 7 på morgonen, jag ska... Åh nej, vart jobbar du? Maria, lycka till. Jag vet, och vi har varit tillsammans över 4 år och vi planerar bara nu att flytta ihop. Åh, vad mysigt! Vad roligt! Åh, vad roligt! Grattis! Hoppas det håller. Det är alltid så mycket aktivitet. Hoppa. Hemköp annars. Det är Hemköp i Kortedala, inte Coop. Hoppas också. Hoppas ni håller livet ut. Vart, vilken stad funderar ni på att flytta? Ska ni bo där du bor eller där han bor? Eller vart har ni tänkt flytta? Nej, menade jobbar i Coop. Aha, fixa in mig då. Varningen gick bort. Fett. Tack fina, du är fin. Det är alltid så mycket folk här. Eller killar menar jag. Formidable, ha, kan alltid försöka. Men gör det då. Så kan vi bli kollegor. Vart i Göteborg jobbar du? Alltså vi vill till Stockholm, pappa bor i Stockholm så vi kan få hjälp om det skulle vara något. Åh! Men flytta till Göteborg bror så kan vi bli vänner. Eller nej, flytta till Stockholm så kan jag komma dit. Ska jag. Men ja, Stockholm. Bättre, det finns mer möjligheter där än typ Göteborg. Göteborg är ändå lite, alltså okej, det är fett stort. Men det är ändå litet. Jämfört med Stockholm då. Alltså Stockholm, om du ska ta dig från en ort till en annan ort, det tar 1 timme, vad är det? Det funkar inte. Med bil också. Alltså vad är det? Det går ju inte så.